Jag fick frågan av Pernilla, hur gör du skillnad? Det var bakgrunden till i själva frågeställningen i ljuset av lärande och så vidare. Och då insåg jag att jag har jobbat med museer ganska mycket när jag började tänka tillbaka. Men jag har inte jobbat liksom i museivärlden utan alltid har kommit in i det som någon form av injektion. Så i det här sammanhanget känner jag mig liksom lite utanför på något sätt. Fast när jag liksom tittar tillbaka i stället, fast jag har gjort ganska mycket i det här sammanhanget. Så jag tänkte faktiskt börja med att bara snabbt beskriva lite vem jag är så ni får lite kontext till de saker jag vill säga. Det som jag sen tänker fokusera kring, det är egentligen två saker. Det är perspektiv på förändring och varför förändring och perspektiv på den. Och sen tänkte jag försöka svara på frågan hur jag gör skillnad till dela genom att beskriva metod. Så väldigt snabbt, vem är jag? Jag forskar och designar på Interaktiva institutet sedan ett par år tillbaka. Dessförinnan så har jag jobbat i utbildningssektorn i ett decennium med framförallt upplevelsebaserat lärande och design av olika slag. Jag har byggt spel åt Arbetets museum. Jag har gjort utställningar eller levande bibliotek om att möta fördomar på bokmässan för Nordiska ministerrådet. Jag har byggt pedagogiken åt Sveriges riksdag som de använder varje dag sedan 10 år tillbaka. Och jag gör olika typer av upplevelser, både analoga och digitala, ganska mycket spel. Jag har en bakgrund i den svenska levande rollspelskulturen och spelkulturen. Det är jag i olika sammanhang, alltihopa, från 40-tal till Battlestar Galactica-miljöer till IB-affären på 70-talet och en slags transvestithistoria för 10 år sedan. Ganska olika erfarenheter, men som allihopa har det gemensamt att jag haft förmånen att få utforska väldigt annorlunda perspektiv i min vardag. Väldigt, väldigt mycket. För det är det man gör i den här världen. Och för mig är det kanske en av de absolut viktigaste skolor jag har haft överhuvudtaget. Just nu engagerar jag mig lite mer i formellt rolltagande genom en verksamhet som heter Scenlaboratoriet. Där vi på fredag faktiskt har premiär för en världspremiär på en nyskriven teaterpjäs mellan en skådespelare, Robert, och en maskin som här ser man bara delar av den. Där vi kopplar ihop maskinen med skådespelaren. Vi kopplar ihop hjärnan på skådespelaren och andra typer av biometrisk data. Och låter roboten influeras direkt av det. Så ambitionen är att när Robert känner ångest så ryggar roboten tillbaka på riktigt på scen i realtid. Vi får se om vi lyckas på fredag. Mycket av det jag gör handlar om olika typer av öppna innovationsprocesser. Det här är lite saker jag gör idag. Jag hjälper Vitlycke museum att bygga en tidsmaskin med vars hjälp man ska kunna titta in i bronsåldern från en rastplats på en motorväg som håller på att byggas. Jag driver något som heter Hackerklubben där vi lär 9-12-åringar att programmera datorer och bygga datorspel. Just nu har vi den igång på Vetenskapsfestivalen där jag tror vi kommer komma upp i 10 000 barn som får lära sig programmera under en timme var. Jag har byggt magiska speglar i höstas åt Hennes & Mauritz, en slags blandning av Instagram och spegel i butik. Och här uppe så har vi roliga musikexperiment i Mariestad där barnen byggde egna digitala musikverk och sen satte vi upp det som en orkester och konsert i Mariestads stadshus för kommunledningen. Skitkul projekt. Det är om mig. Det är sådana saker jag pysslar med. En sak jag gör väldigt mycket är att fundera över hur världen ser ut omkring mig. För det påverkar så otroligt mycket saker jag jobbar med. Och som vi varit inne på innan så är vi i någon form av paradigmskifte. Vi är i en jättestor förändringsprocess som äger rum nu. Och den handlar väldigt mycket om att våra tekniska verktyg förändras i en hastighet som de inte gjort tidigare överhuvudtaget. Och det finns mycket olika skäl till det. Datorns intåg i samhället är en. Det faktum att vi är väldigt många fler människor på klotet spelar såklart roll. Det lever fler doktorander just nu än vad det gjorde, tror jag, om man räknar ihop alla doktorander i hela världshistorien fram till 1985.
Och det kan jag också förklara en hel del. Det händer otroligt mycket just nu. Så mycket att om man är biokemist och ska hålla sig ajour med sitt ämne så får man ägna ungefär 30 sekunder åt varje vetenskaplig artikel i sitt eget domän för att hänga med. Det är det enda man gör på sin arbetstid. Så det är liksom en utmaning att leva idag helt enkelt. Om man är intresserad av omvärlden. Saker och ting förändras också på alla möjliga andra sätt. Här har vi ett väldigt nytt exempel. Den här mannen, han prövade en ny proteshand som en person i Sydafrika designade åt sig själv efter att ha sågat av sina fingrar. Den kostar $50, den här nya proteshanden. Hans förra som ligger här, den kostade $42,000. Den fick han för 4 år sedan. Och han själv säger att när han jobbar så föredrar han den här nya 3D-utskrivna proteshanden för $50. För den faktiskt funkar bättre. Ja, så kan det gå helt plötsligt. När vi byter ut produktionsmedel och tillåter oss att tänka utanför lådan. Det är inte ett protesföretag som har gjort den här handen. Utan det är en person som helt enkelt sågat av sina fingrar och tänkt lite utanför lådan. Anlitat en snubbe i Kalifornien som bygger så här puppeteering-grejer för Hollywood. Och så blev det en hand. En andra sån här omvärldsförändring som sker just nu och som i allra högsta grad påverkar oss, det är relationen mellan skapare och upplevare. Man kan säga producent och konsument om man vill. Jag tycker att det är ett snävt begrepp för det implicerar att det här handlar om en slags marknad. För mig gör det inte det utan det handlar om något mycket, mycket större. Så jag skulle vilja kalla det för skapare och upplevare. Och vad man kan säga då det är att fram tills för ett 10, 15, 20 år sedan så förhöll vi oss i en tid och en värld där kunskap i form av information fortfarande var en resursvara som var geografiskt fördelad över klotet. Men med nätets tillgång och exponentiella ökning så har kunskap kring saker och ting kommit att skiftas radikalt och väldigt, väldigt fort. Och det gör att relationen skapare och upplevare sätts på ända. För ett år sedan så hade jag Disneys creative director hos oss i Göteborg på besök och liveade på ett live som jag var med och satte upp tillsammans med några Disney Imagineer-personer. För de letade efter den mest medskapande miljö de kunde föreställa sig i hela världen. Och då hamnade de i Göteborg. Och det kändes ju kul. För de har insett det här också att när de bygger en temapark, Disney World, så är det allt väsentligt en skapare-upplevare-relation, producent-konsument. Man köper en upplevelse och man värderar den ut efter biljettpriset så är det bra med det sen. Men de har insett på Disney att nej, men det här räcker inte för en ny generation. De vill vara här. De vill vara med och inte för att de bara vill utan för att de faktiskt kan och för att det är så mycket annat funkar i hela våran värld. Inklusive strukturer för lärande och det är väl den tredje biten i omvärlden. Tidigare fram tills för en 10-15 år sedan så var man för att kunna lära sig någonting, om man var mer än låt säga ett fotbollslag stort, så var man tvungen att ha en organisation för att kunna organisera sig, för att kunna dela kunskap. Så man var tvungen att börja gärna med en kåk, va? Skolbyggnader, museer, bibliotek, arkiv, riksdag, kommunhus, föreningslokaler och så vidare. För att kunna organisera sig, för att kunna dela kunskap. Det var grundstommen. Idag är vi inte riktigt där längre. För det behövs faktiskt inte något hus för att dela kunskap. Utan det går att dela kunskap alldeles utan den. Och det är där det börjar. Det börjar inte längre i huset. Utan det börjar utanför huset någon annanstans. I mig som individ och att jag är intresserad av att vilja någonting och söker en information någonstans. Om det visar sig att den informationen är så intressant och viktig att jag vill ägna väldigt mycket mer tid och det är många som vill det. Ja, då kanske jag behöver organisera mig, men jag kanske fortfarande inte behöver en organisation för det. Utan jag kanske organiserar mig helt virtuellt eller fysiskt. Och det är först långt senare som det kanske är intresse överhuvudtaget att ha en organisation. Så det här har kommit att ställas på ända helt och hållet och det är klart, är man någon verksamhet som började i huset och sen tittar på det här med dela kunskap så tittar man ifrån verkligheten från ett helt annat perspektiv än där verkligheten idag befinner sig. Så, det är om de här tre perspektiven. Hur gör man då för att ändra på
saker och ting. Jag jobbade i skolvärlden i 10 år. Och jag hade en idé om att säga, men banka tillräckligt hårt på den så kommer den ändra på sig. Och det har den fortfarande inte gjort. Så jag tänkte, skit i det. Vi gör på andra sätt. Nej, jag kan inte få alla elever att lära sig programmera i skolan. Nej, men då startar vi en hackklubb istället utanför skolan. Och nu helt plötsligt så blir skolan intresserad av den. Och så här, hur gör man en hackklubb på skolan och så där. Ja, det var inte där det började, utan det var ju utanför. Så, perspektiven förändras. Och för mig så blir det 3 perspektiv som är särskilt viktiga i en sån här transformation. Det första det är omvärld. Vi allihopa behöver bli otroligt mycket bättre på att förstå den, tolka den, läsa ut den, leva i omvärlden. Och för mig, i min vardag, så använder jag 1 miljard olika digitala verktyg framförallt för att åstadkomma det. En av mina favoritverktyg just nu, i varje fall det här året, en tjänst som heter Feedly som gör att jag inte behöver surfa på 111 olika bloggar och webbsidor och grejer, utan de helt enkelt kommer till mig strukturerat. Så istället för att det är liksom en flod av information som sköljer över mig, så har jag liksom byggt en egen digital dammlucka som jag kan liksom ventilera lite grann när jag själv vill och ta till mig av en viss information som jag själv har aggregerat och strukturerat. Vi behöver söka det okända. Och titta, befinna oss i friktion och vara någon annanstans. Och det gäller både fysiskt och teoretiskt. Vi behöver tillåta oss att kunna ha många olika perspektiv, parametrar och teorier i huvudet samtidigt. För om det är så att vi lever i en värld där vi tror att det bara finns en teori som löser alla problem, så är det lite samma sak som att en snickare har 1 verktyg och tänker, jag löser hela världens problem med en hammare. Så man kan banka på allting, va? Och det är klart, någon gång hittar man en spik och det är ju bra. Men man hittar ägg ibland också, och då blir det ju bara omelett och ganska äcklig sånt, tror jag också. Det tredje, deltagarcentrerat förhållningssätt. Om det nu är så att individer kräver en högre grad av medskapande, då behöver vi som institutioner, organisationer och strukturer bli otroligt mycket bättre på att förstå individer och deras behov, möjligheter, förutsättningar och tillvaro. Och där i finns det massor av verktyg idag. Det finns oerhörda mängder bra verktyg för att jobba deltagarcentrerat, strukturellt, organiserat, över lång tid, medvetet och tydligt. En av mina favoriter, det är den så kallade iterativa designprocessen. Det är verkligen inte rocket science på något sätt. Det handlar om att lyssna på en individ. Vad känner de? Vad tänker de? Vad säger de? Vad gör de? Definiera problemet utifrån det. Sen fundera ut en idé. Testa idén i en väldigt enkel liten prototyp. Och sen ställa sig frågan, löste det här problemet? Nej, det gjorde det inte. Jag får gå tillbaka, träffa användarna, testa igen. Och så blir det en loop. Så man gör fel väldigt ofta, väldigt mycket. Det här ska komma väldigt, väldigt snabbt till. Så avslutningsvis på 3 minuter. Hur gör jag skillnad? Ja, jag tänker så här. Till att börja med så försöker jag göra så mycket tillsammans som möjligt med andra. Och sen drygt halvår så gör jag det väldigt mycket i ett makerspace i Göteborg som heter Collaboratory. Som ni är jättevälkomna till. Det är en stor deltagarkulturell garage, fysisk plats där vi gör saker och ting. Vi på Interaktiva institut i Göteborg, vi har det som vår verkstad, men det är fristående konstnärer, det är HDK-studenter, chalmerister och andra som är där, bygger, jobbar, snickrar och sådär. Här håller vi på att bygga en 3D-skrivare av en 3D-utskrift från en annan 3D-skrivare. Jag använder mig av öppna verktyg. Och med det så menar jag i hög grad öppen hårdvara. Jag köper inte en färdig produkt i den. Så länge jag kan undvika att göra det så avsiktligt och medvetet så gör jag inte det. Varför ska jag betala licenser för saker som idag går att göra mycket, mycket billigare tekniskt? Jag använder så mycket öppen mjukvara jag kan. Och framförallt så försöker jag och i material, innehåll jag skapar, jobba med öppna licenser. Och där har ju, tycker jag, museivärlden verkligen tagit ett jättekliv framåt. Bara de sista åren, och jag kan verkligen hoppas att fler gör mer på det här området. För det skapar så otroligt mycket coola effekter i samhället av det. Och slutligen så delar jag med mig så mycket jag kan.
Jag försöker använda jättemånga olika verktyg för att dela så mycket som möjligt. Och jag har verkligen kommit att känna att ju mer jag delar, ju mer så får jag tillbaka av andra. Och jag kan bara uppmana er att göra det också. Det var en klar tröskel att börja dela på YouTube och göra små filmer och förklara hur saker funkar eller ha tankar och idéer och så. Det var lite läskigt, får jag erkänna. Men sjukt kraftfullt. Så just nu har jag försökt sluta använda till exempel pappersdokumentation efter projektmöten. Så istället för att ha pappersdokumentation så skriver vi upp mötesanteckningarna på whiteboarden under mötets gång. Och när mötet är klart, eller kvart före mötet är klart, tar fram en mobilkamera. Någon ställer sig vid tavlan och förklarar sig igenom vad man just har pratat om en timme eller två. Frågar de andra, är vi överens om den här bilden? Ja. Filmat och klart, upp på YouTube med dold länk så att det är vi som har länken som kan ta del av det här mötesprotokollet, och så mejlar vi ut länken till allihopa och så är det klart. Jag lovar er, det blir en helt annan sak att höra sig själv som mötesanteckningar än att någon har filtrerat en skrift efteråt och lagt massa tid på det. Det är egentligen jättekonstigt. Det är en riktigt dysfunktionell process. Ja. Så mitt sista råd till er allihopa, det är att lyssna på Samuel Beckett. Det är en metod i sig. Ever tried, ever failed, no matter. Try again, fail better. Gör fort och fel, och så väldigt många gånger så kommer det bli rätt till slut. Så är det med det. Jag twittrar här, skriver där, finns där och ibland svarar på mejl. Typ så. Och du är också här hela dagen. Jag är här hela dagen, absolut. I kött och blod. Så är det. Underbart. Tack snälla, Carl. Tack. Det är ganska stort.